Det är minst sagt äventyr idag. Fan, vi kan önska sig vara så fullt då. Jag betalar tusentals kronor för att komma hit. Det känns det som ett klokt beslut i dagsläget? Inte just nu. Det är blåsigt, men sen är det inte. Till slut kommer vi fram, gått 51 km, 7 timmar 13 minuter.
Och efter äventyret uppe på bergen så har de klokt nu beslutat att vi ska inte köra mer i bergen. Det blir lång omväg istället och asfalt. Lite kluven, men det var fan farligt där uppe. Kongsmarker. Jag vet inte vilket kvar. Nej. Det är klart. I mål. Äntligen. Det var det hela.